Marknaden har varit glad för att Trump alltid verkar backa. Men dollarn har rasat och många verkar fortfarande vilja sälja USA. Fast vad finns det då att köpa? Du lyssnar på Världsekonomin. Ja, jag tycker ju det här med valutamarknader, som de flesta lyssnare av den här podden vet, är väldigt frustrerande och komplicerat. Just nu är det mycket på valutamarknaderna. I alla fall om man får titta i affärspressen med rubriker. Absolut. Hjälp mig, håll mig i handen. Jag kan lägga, innan vi förklarar det, ska jag säga att det är många som tycker det är svårt. Även folk som är ekonomer som jobbar med det. Och det säger du inte bara för att vara snäll. Nej, inte bara därför. Lite. Men det är också en sak som gör det extra kryptiskt, att när vi tittar på växelkurser, så som de skrivs i liksom all finansiell kommunikation, så sätter man ju liksom, om man tar kronor mot dollar, så skrivs det liksom dollar-kronor. Och då tänker man ju dollar per krona, för det är så det skrivs. Ja. Men det är i själva verket tvärtom. Ja. Det är liksom väldigt märklig grej. Och det är bara en grej. Det är bara en grej. Så det är inte det svåraste, för det kan man ju lära sig. Men det skapar ju ibland faktiskt förvånansvärt mycket förvirring. Nej, men inte förvånansvärt. Det var ganska uppenbart varför det skapar förvirring. Ja. Det är på ett sätt, men egentligen betyder något annat. Det är väl ungefär så man skapar förvirring, om man nu vill skapa förvirring. Men det är också det där att en måste gå ner för att den andra ska gå upp. Alltså jag tror att det är det som jag har problem med. Det är inte bara så att dollarn upp, utan det är dollarn mot kronan, dollarn mot euron. Och då tänker man så här, okej, dollarn går ner som det är nu mot euron. Är det för att dollarn har blivit svagare eller för att euron har blivit starkare? Och det finns helt plötsligt så många olika slutsatser man kan dra av det där. Och det är väldigt svårt för mig att förstå. Och det räcker då inte att om man bara tittar på en kross, alltså ett samband mellan två valutor, så vet man ju inte varför det sker. Men om man ser på liksom en hel korg av valutor, då kan man ju dra en slutsats. Och då kan man ju titta på, det finns ju liksom ett dollarindex som tittar på dollarn mot liksom deras största handelspartners. Eller för den delen svenska kronan, så har vi ju då numera ett KIX-index, TCV, de som minns det var ungefär samma sak, fast det här är liksom lite mer korrekt avspeglande svensk handel, som då är svenska valutan mot då våra största handelspartners. Så att det där är ju ett sätt att komma undan just den här relativ grejen. Då får man lite mer tydligt, liksom, det är den här valutan som försvagas. Och samtidigt, hur kan man veta om det är någonting uppfattas vara dåligt i den ekonomin, eller det har någonting att göra med centralbanken, eller med någon ränteskillnad, eller med att någon valutahandlare i Singapore bara tryckt på en knapp? Nej, och det vet man ju, det kan man väl inte säga att det vet man inte med finansiella variabler generellt. Du kan ju tycka att den här aktien går upp. Det borde vara på grund av en sak, men det är ju inte säkert. Ja, det finns ju aktier som går upp, man tycker liksom att, jag vet inte, vi kanske pratar om Tesla ibland i det här programmet, och så tycker man att det där kändes inte bra, så går aktien upp ändå. För att vissa småsparare tycker om Tesla oavsett vad professionella investerare tycker. Så att det är liksom inte, det där är ju liksom en grej med finansmarknaden, att exakt varför saker och ting sker. Ibland kan man ju säga att det här är Fed överraskar, och så rör räntor sig på det. Ja, då kan man ju kanske tydligare se en orsak och verkan, men det är inte alltid så. Men är det svårare att hitta narrativet, eller ett trovärdigt narrativ, eller veta vilket det är som faktiskt gäller på valutamarknaden? Ja, för det är vad jag tycker, eller det är vad jag känner. Det kan man säga mer än tycker. Vi vet ungefär hur räntor rör sig över cykeln, och det betyder inte att det alltid är lätt att handla räntor, men det är i alla fall liksom tydligare cykel, och samma kan man säga med börsen generellt, medan valutor, det finns absolut liksom korrelationer med grejer, men de har ju också lite mer av random walk i sig, det måste man säga. Ja. Just nu är det ju ganska dramatiskt apropå narrativ om vad som händer med dollarn. Först bara kort, vad händer med dollarn? Den försvagas. Inte gentemot allt, men gentemot... Ja, gentemot nästan allt kan man säga. Alltså, i alla fall liksom G10-valutor så försvaras den brett. Försvagas brett. Och den har ju försvagats också under förra året. Så att liksom det är ju en trend i dollarn. Som, till att börja med, inte, apropå att det är svårt att prognostisera, den är inte i grunden oväntad. För vi började liksom, under de senaste åren så har vi haft den här situationen där ända sedan vi fick hög inflation och den inflationskrisen som kom då, började 2021, liksom accentuerades under 2022. Centralbanken höjde räntor.
Då fick vi ju en större effekt på konjunkturen i länder som Sverige, där ju har varit en påtaglig konjunkturavmattning, det tror jag inte någon har missat. I USA inte lika stor som förväntat. Och under följande år då så blev det ju så att den amerikanska ekonomin tuffade på, så att säga outperformade Europa. Vi pratade mycket om det där att den liksom hela tiden den skulle aldrig landa. Vi gjorde, jag vet inte hur många avsnitt om när landar amerikansk ekonomi och det visade sig, inte än ordentligt. Nej, så nu är nästan prognosen att den inte ska landa. Kommer aldrig landa. Nej, precis. Men det förde ju med sig att Fed inte sänkte räntan lika mycket som andra centralbanker. Och då får man den här skillnaden i räntor som ju är en av de saker som kan påverka faktorn. Det är absolut inte så enkelt som att säga att högst ränta vinner. Men det är absolut en faktor som gjorde att amerikanska dollar... Och det har att göra med att pengarna vill vara i ett land med hög ränta och då rusar de till det landet och då blir det mer kapital till det landet och då stärks valutan. Ja. Och sen ska man inte komma in på det här med ränteparitet. Nej, gör inte det, Claes. Precis. Men det är den så kallade carry-effekten. Ja. Alltså att man gillar att ha hög avkastning och då köper man en valuta där man kan liksom i princip ha det på ett konto och få den centralbanksränta som är i landet. Är den då högre än någon annan? Så givet att det inte händer någonting med växelkursen, alltså den är stabil, så betyder det att det tickar. Det är ju liksom inte någonting man... Det är stormrik på, det är liksom inte börsen vi pratar om här utan det tickar på. Liksom. Får man en avkastning som är lite högre så får man den här carryn. Och då har det ju typiskt varit så, vi har ju pratat om dollar yen åtskilliga gånger. Och då har det ju varit så att Fed har haft jättehög ränta, alltså nu tar vi liksom på toppen av Fed-räntan och i Japan så var det fortfarande minusränta. Då var det ju en väldigt stor ränteskillnad som gjorde att man ville köpa dollar, sälja yen. Alltså var lång dollar, kort yen. Och så blir den sådär till slut så spänd då. Så att när det händer saker som är oväntat så kan det bli ganska kraftfulla rörelser. Och dollar yen är ju väldigt mycket på tapeten igen då. Inte precis på grund av den här carry-traden utan kanske andra faktorer som vi har varit inne på. Men jag vill börja med de väldigt, apropå narrativ om valutarörelser som ingen kan förstå. Väldigt dramatiska narrativ just nu om vad som händer med dollarn. Man kan sälja i USA, där handlar det om liksom Trump. Man vill inte ha dollar i sitt centralbanksvalv, eller inte bara det, man vill inte ha dollar överhuvudtaget. Det här är en del av sälj i USA, kan man läsa. Man kan läsa ännu mer dramatiskt att det här är början till slutet på dollardominansen i världen. Det är som väldigt stora förklaringar till den här rörelsen just nu. Vad säger du om dessa? Ja, men, så att det jag var inne på först då, det kan man säga, det är det viktigaste om vi tittar på den långa dollartrenden, att amerikanska räntor är ju fortfarande högre än i Europa, men inte lika mycket. Så det kan vi ju, liksom man ska förstå hela den här rörelsen som är ganska stor, inte minst mot svenska kronor, så är det ju mycket en räntespread som har justerats. Det är inte hela förklaringen. Sen är det ju då, om man ska vänta med den här med dramatiska, liksom mer som historiskt, som ju antyder då att det här är liksom ett historiskt skifte, så kan man ju också säga då att vi kan ju se då att kronan som har förstärkts väldigt mycket, den är en grupp av valutor, mindre länder typiskt, där det finns ett stort sparande i USA. Och det är också någonting vi har pratat om, liksom återkommer till regelbundet, att vi i Sverige, vi har till att börja med ett högt sparande och det har vi ju placerat i aktier i större utsträckning än i många länder. Och aktier, om man sparar, betyder ju att man sparar ganska mycket i USA eftersom det är så stor del av global aktiemarknad. Vilket innebär att svenska sparare sitter både i pensionssystemet och privat med mycket amerikanska aktier. Och och aktier, typiskt när man sparar det utomlands så har man inte någon hedge på valutan. Alltså man har en öppen valutaposition så man kan ju tjäna eller förlora pengar på aktierörelsen eller valutarörelsen. Och sen har vi sett då, och min kollega Michel Gul har pratat om det här och visat liksom på flöden i fondsparande som liksom har vänt från, i alla fall relativt sett jämfört med tidigare, vänt från USA och liksom tillbaka, inte nödvändigtvis bara in i Sverige, men liksom, det är ju liksom en grej som skulle förklara då att svenska kronan till exempel har förstärkts mer än många andra valutor mot dollarn. Att det är liksom, vi har haft ett sånt flöde ut ur Sverige, in i dollar, som nu då liksom, det är inte så att det vänder tvärt, men det i alla fall är mindre och kanske till och med lite negativt ibland. Så det är liksom, det är en komponent och den är ju... Och det här är en effekt av vad? Ja, men precis. Så i det sälj i USA, det kan det ju vara utifrån att man liksom
inte vill ha USA för att man tycker det är politisk risk. Men vi ska också komma ihåg att den amerikanska börsen har ju ansetts vara högt värderad. Vi har ju hela det här, alltså den vilar ju väldigt mycket på hela AI-storyn. Och man kan ju känna att det känns mer osäkert. Så tittar man då på Europa, inte minst i Sverige, där det finns liksom bättre värdering. Det gäller inte alla bolag, men generellt. Och det här temat som ju kom med storm förra året med försvarsaktier. Där det känns liksom mer intressant att placera i Europa, inklusive Sverige. Så det är inte bara att sälja USA, utan det är också att man är bara intresserad av någonting annat. Precis, så det är delvis kan man säga en riskjustering, en ombalansering av sitt sparande kan det vara. Och sen så finns det liksom det här som ingen har missat, guldpriset har passerat $5,000 per Troy Ounce. Troy Ounce, ja. Som är 28 eller 32 gram, jag vet inte. Någonstans där. Jag tror 28 faktiskt. Är det 28? Ja. Jag fick så hjärnsläpp. Är det 28 eller 32? Väldigt konstiga siffror som dök upp i mitt huvud också. Och där är det ju definitivt så att guld har ju, det kan man ju se i statistiken, att centralbanker vill ha mer guld än tidigare. Och typiskt har man har ju fortfarande dollar. Dollar är ju reservvalutan. Alltså det är det man vill ha. Är guldet i centralbanksvalven just nu värt mer än det samlade dollarinnehavet? Nej, skulle jag säga. Och det beror ju på var man tittar. Alltså vilken centralbank. Alltså man kan ju se det var en grej om det var så. Ja, men jag har inte det i huvudet. Men alltså, man kan ju säga så här. Svekdebatt, Claes. Ja, hur kan du inte ha det i huvudet? Ut. Nej, men det skulle jag säga. Det har jag svårt att se. Men det som skett, och det här är faktiskt också en effekt av Rysslands krig i Ukraina, att sen frös man ryska tillgångar och länder som känner sig långt ifrån USA, som oroar sig för att man skulle kunna drabbas av samma sak. Nu finns ju många som börjar oroa sig för USA, men de som oroar sig först var ju länder som liksom är mer av liksom kategori skurkstat alla Ryssland. De tänkte ju säkert att, där kan man ju se att de har flyttat liksom från dollar till guld snabbare än andra centralbanker. Så att det är ju definitivt någonting som har påverkat guldpriset. Jag säger inte att det är det enda som har påverkat guldpriset. Men också då kan man tänka sig ge liksom den här mer ständiga pressen på dollarn. Så det är liksom det här att och sen så nu på slutet igen, för att det var ju tema under hela 2025, liksom dollar, alltså den här debasement trade, det handlar inte bara om dollar, för det handlar ju om... Debasement trade är helt enkelt när man är rädd, inte minst för att valutor via någonting som sker politiskt ska helt förlora sitt värde eller sin trovärdighet, och då springer man och köper främst guld, men det kan också vara annat, bitcoin. Ja, och här ska vi säga då att handlar ju om fiat-valutor. Alltså alla valutor är ju fiat, det vill säga det finns ju liksom inget underliggande värde. Så att om det är den, då ska man ju köpa guld, det gör ju folk, i alla fall priset stiger ju snabbt. Det är ju inte nödvändigtvis någonting som bara ska synas i dollarn. Men man kan ju säga då att om det är dollarn som ju har varit fallet, är reservvalutan, så kanske den ändå tar mest stryk, så skulle man kunna resonera. Är det liksom... Och att man kanske har tappat förtroendet för institutionerna i USA och deras förmåga att upprätthålla trovärdighet i bred bemärkelse för valutan mer än andra länder. Ja, och det kan ju låta rimligt med tanke på vad som sker i USA. Och hur institutioner, eller i alla fall Vita huset, attackerar institutionerna. Vi ser det ju inte på obligationsmarknaden. Det är ju det som är så där, lite grann den felande länken, utan där har vi ju inga riskpremier som poppar upp i statsobligationer då, som man skulle kunna tycka. För har vi den här institutionerna håller på att fallera, framförallt då Fed, amerikanska centralbanken, de är numera liksom ett verktyg för Vita huset att bedriva penningpolitiken. Då är det ju rimligt att det ska synas i förväntningar om räntesänkningar. De har inte direkt rört sig. Och då istället så ser man långräntor stiger. Så det är en sälj i USA, men bara gällande dollarn, och då kan det ha att göra med annat? Jag tror man ska utgå från att det inte är en förklaring, utan det är ett antal olika. Och sen viktar man dem där beroende på vilken rubrik man vill sätta på artikeln. Ja, exakt. Och då sätter man gärna den mest dramatiska. Självklart. En sista fråga på det här temat med liksom risker för... Alltså de riktigt... Just det, vi glömde ju nämna också att det som har skett den senaste veckan, det är ju det här med Japan. För att det är ju inte bara dollarn som har varit svag, utan yen har ju faktiskt varit ännu svagare. Alltså yenkronor är ju på extremt
nedpressade. Jag tror att det var redan 2 veckor sedan som du rekommenderade svenskar att åka på semester till Japan. Och det är möjligtvis ännu billigare nu. Ännu billigare nu. Man skulle inte lyssnat på Claes för 2 veckor sedan. Jo, men jag tror att man har varit nöjd då också faktiskt. Man kommer vara ännu nöjdare nu. Ja, men den har stabiliserats. För yen har ju faktiskt återhämtat sig lite grann. För att nu har det ju pratats om... Alltså Japan har ju en tradition av att faktiskt intervenera på valutamarknaden. Det har snackats om att de har gjort det. I så fall kanske i fredags förra veckan. Det är inte bekräftat och det brukar oftast inte bekräftas. Och då intervenerar man genom att man köper själv för att stärka valutan? Ja, man har ju en jättestor valutareserv som ju består mycket av dollar. Och dessutom har det spekulerats kring att USA skulle kunna vara med på den. Alltså det vill säga att man hjälper till att försvaga dollarn mot japanska yenen. Så behöver det absolut inte ha varit. Vi vet inte ens om Japan har intervenerat. Men om de har gjort det så har de ju sålt dollar. Och då har ju det liksom... Visst, yenen har förstärkt mot dollar, men dollarn kan ju liksom ha försvagats generellt då. Min dröm i livet är att sitta på en centralbank vid en sån här intervention, bara för att man då får ringa och säga this is an intervention. Ja, men det är inte säkert att de gör det i Japan. Fast man får ringa, men det är det man säger, eller hur? Ja, det låter så coolt bara. Jo, men om man säger att man gör en intervention så... Ja, men jag tänker på det ibland, så här, man sitter på Riksbanken. Och så... Ja, de säger, när de har intervenerat, och det är ju som tur är länge sedan. Ja. Då sa de så. Men det är det jag vill göra, bara för att det låter coolt. Men jag tror att i Japan så kör man mer... Och så ringer man till en annan centralbank och så är det första man måste säga, så här tänker jag mig i scenen. This is an intervention. Och sen så... Och sen så säger man beloppet. Ja, exakt. Är inte det coolt? Jo. Det kanske det är skönt att de inte behöver göra det. De behöver definitivt inte göra det just nu. Men... Alltså interventioner är ju sällan lyckosamma, kan man ju säga. Nej, men att du får säga, det är repliken, Claes. Det är repliken, förlåt. Ja. Du vill, en dyr replik i risken. Det är en dyr replik, ja. Hur oroväckande är den här? Alltså, å ena sidan, Trump har ju velat ha ner dollarn tidigare. Det är bra för amerikansk export. Det är bra för den här återindustrialiseringen av USA som han gillar att prata om. Samtidigt det här snacket om risk för att dollarn förlorar sin status som världsvaluta är väldigt problematisk. Särskilt om man vill ha stora underskott, vilket Trump också gärna vill ha. För det är det som delvis gör det möjligt. Det är många andra saker, vi har pratat om det här ofta. Är det här... Vill han ha stora underskott? Ja, han verkar inte ha något problem med dem i alla fall. Nej, men han säger att de ska krympa. Ja, via någon slags... Genom att han sänker skatten, så kallad voodoo economics, tror jag. George Bush den äldre till och med kallade detta för. Att man ska kunna sänka skatten och skattesänkningarna finansierar sig själva och underskottet går ner, trots att alla vet att det i det läget går upp. Hur som helst. Var var jag någonstans, Claes? Men hur jobbigt är det här för Trump? Är det här bra eller dåligt för Trump? Ja, men det beror ju på, för att just nu kan man säga att Trump har ju faktiskt lite problem och det har väl nästan förvärrats av all utrikespolitik, kan man säga. Det är i alla fall så det verkar vara när man kollar på opinionsundersökningar just nu i USA. Vad är det väljarna är mest bekymrade över? Ja, men det är ju kostnadsläget. Alltså det här som har att göra med liksom vad man har, alltså affordability. Vad säger vi? Ja, alla förstår ju, men jag var lite efter svenska ordet ändå. Det är ju inget nytt bekymmer för amerikanerna, för det har ju varit ända sedan inflationskrisen. De upplever ju att saker och ting är dyrt. Det är dyrt relativt tidigare. Och Trump gick ju på val med ett löfte om att sänka priserna, inte bara sänka inflationen. Och så har det inte blivit. Tullarna riskerar ju att höja inflationen. Det har ju inte direkt skett, i alla fall inte så mycket som man fruktade, men inflationen har ju inte gått ner åtminstone märkbart. Och en svagare valuta har ju den effekten att det man importerar blir dyrare. Så att det skulle kunna påverka amerikansk inflation uppåt, och det är i så fall dåligt för väljarna och därmed rimligtvis för Trump. Nu är ju amerikanska konsumtionskorgen så att det inte är så mycket som importeras som i Sverige. Så att det liksom dundrar inte in nödvändigtvis på något sånt effekt, med någon sån effekt. Så att jag skulle säga att det kanske inte är som de rent ekonomiska effekterna så där i närtid inte nödvändigtvis jättestora, men det är frågan istället då om det har det här är det risk att sätta igång någon snöboll som rullar iväg. Får man komma ihåg att dollarn är en valuta som ofta, alltså det är ganska typiskt liksom en valuta som har stora, långa, ganska breda cykler, men jag menar liksom att många minns ju kronan har ju handlat liksom under 6 kronor per dollar. Det är ett tag sedan. Men liksom det är typiskt liksom det kan gå ganska mycket i dollarn.
utan att det har ansett vara någon politisk kris. Så jag vet inte om man kan peka på att liksom, dollarn går under ett visst värde, helt plötsligt så är dollarn inte reservvaluta längre. Det tror jag inte. Nej. Däremot så kan man säga att spegelbilden av det där är ju att kronan är liksom stark, euron är stark relativt dollarn, och det sker ju kanske ett större problem för européer och inte minst tyskar än för svenska bolag. Det är svårare att exportera. Det är som, man kämpar ju med att hålla tysk industri konkurrenskraftig. Det blir inte lättare när euron blir dyrare, så är det ju. Så det är inte så att det inte får effekter. Och det här är ju precis det klassiska som man brukar säga om dollarn. Vår valuta är ert problem, säger väl amerikanerna om det här. Nej, men så att det blir ju absolut ringar på vattnet. Men de är ju inte, alltså de slår, det är ju för- och nackdelar kan man säga. Dollarn ner, guldet upp. Men för att gå vidare lite grann till andra indikatorer på rädsla i ekonomin. För guldpriset behöver ju inte vara den enda indikatorn. Noterade du att Bank of America för några veckor sedan spådde peak sneaker? Jag tror jag såg den rubriken, ja. Peak sneaker. De menade i en rapport att sportklädesbranschen i 20 år har befunnit sig i en uppgångsfas. Sneakern gick från att stå för mindre än en fjärdedel av den globala skoförsäljningen till åtminstone hälften. Och nu påstås det här vara över. Den här rapporten som kom för några veckor sedan landade primärt i någon sorts säljrekommendation för Adidas. Det finns många bolag i den här branschen som har problem just nu, förstår jag från mina kollegor som kan det här med börsen bättre. Men sedan dess, jag vet inte om du har noterat det här, Claes, jag vill prata med dig om det. Har den här analysen breddats till det som du och jag håller på med mer, det vill säga makro. Att det här med att sneakern är på väg ut och att vad som kommer in istället är loafers, till och med högklackade skor för damer om man tittar på catwalken i Paris under den just nu pågående modeveckan, så är liksom 80-talet och någon slags 80-tals kontorsambition, Wall Street på väg tillbaka. Det här tolkas som en rädsloindikator på arbetsmarknaden. Vad tror du om det? Ja, man måste snofsa till sig. Du måste klä upp dig, exakt. Så här, det här med att jobba hemifrån, går ner, folk ska tillbaka till kontoret, man är rädd för att AI ska ta ens jobb, då kan man inte ha sneakers på sig. Det pratas om ett maktförskjutning till chefer. Chefer har mer makt igen och då syns det här i våra skor. Vad tror du om det här? Ja, men, du har kavaj på dig. Ja, idag jag känner mig lite orolig, så på med kavajen. Jag försöker börja tänka på, vad befinner vi oss i cykeln då? För att det skulle ju vara... Alltså, sneakercykeln eller makrocykeln? Jag har ju om vi tar i Europa så är ju arbetslösheten fortfarande väldigt låg. Det gäller inte alla länder, men generellt sett så är det ju liksom högt resursutnyttjande. De flesta har jobb. Så att det skulle ju vara, och vi är ändå inne i någon typ av återhämtning i Europa. Den är kommer inte vara lika kraftig som i Sverige, men den kommer ändå synas. Så att det är svårt att se att det skulle liksom komma nu. Men då skulle man kunna hänvisa till snarare AI. Att man är orolig för att AI, alltså det är en strukturell kraft snarare än en konjunkturell. Precis, och att framförallt de grupper som har kontorsjobb är de som oroar sig för den här typen av strukturomvandling. Vi har rubriker om att det som hände fabriksarbetarna med början 3 decennier sedan, när maskinerna kom in i fabrikerna och massa jobb försvann eller flyttade ut beroende på vilken analys man vill köpa där. Det händer nu med kontorsjobben. Då köper man loafers. Ja. Är den här analysen. Ja, jag tror att det känns tunt, men... Du tror inte alls på det här? Det är väl mer en spaning. Jag vill bara... Ja, men alltså då är man ju där liksom i just hur snabbt kommer AI vara en kraft på arbetsmarknaden. Och det finns ju absolut... Man kan väl säga att det finns ju kanske mer än anekdotiska signaler för att det verkligen sker bland kodare. Alltså, för där har ju liksom AI gjort enorma framsteg. Bredare än så tror jag det är svårt att hitta data på att det verkligen påverkar. Det pratas ju om att unga har svårare att komma in på arbetsmarknaden. Det tycker jag är svårt att se i siffrorna, att det sticker ut utifrån konjunkturläget. För om det är svagt konjunktur, alltså som i Sverige där arbetslösheten är hög, då är det typiskt så att de som är längst ifrån arbetsmarknaden, som har minst erfarenhet, kommer liksom ha svårare att få jobb i den delen av cykeln än en annan del. Så det behöver man liksom inte blanda in den här typen av grejer. Ja, du tror inte på min modespaning. Men för att
återgå till vad vi började här. Alltså, sälj i USA säger många. Vad finns det då som man kan köpa? Vi säger att folk köper guld. De köper till och med silver. Jag hävdar nu att de köper loafers. Men är det samma sak där? Att man har liksom handla för sneakers är som man kan handla med på marknadsplatser. Ja, just det. Det är det också. Det är också. Men jag vill att du svarar på huvudfrågan. Okej, sälj i USA. Vad finns det då som man köper loafers? Delvis så kan det ju vara en ombalansering av att man inte köper lika mycket aktier. Alltså om man köper obligationer så är ju det någonting som nödvändigtvis inte blir lika USA-koncentrerat. Och dessutom om man köper obligationer så är man typiskt inte har man inte lika mycket valutarisk, så då hedgar man oftare valutan. Vilket ju i sig kan då göra att man får liksom en annan typ av portfölj med mindre dollar i. Och sen så har vi det här flödet som ju i alla fall var under delar av 2025 där man köpte Europa för att det är billigare. Man gillade ju bank under förra året som gick generellt starkt, men också försvarsaktier som ju liksom man tror på, där ju Europa får mer av en push från finanspolitiken än USA. Nu vill ju Trump också biffa upp försvaret, men där har liksom försvarsaktier varit mer i ropet. Så att den loafers i den portföljen vet jag inte. Det kanske inte ska vara en majoritet. Ingen majoritet. Men någon slags poäng där är väl kanske, eller som du håller med, kanske säljer USA, men brist på andra grejer. Var ska man gå? Var ska alla de här pengarna gå? Absolut, och sen kan man ju säga så här bara innan man liksom bäsar USA allt för hårt, att det är svårt att hitta bolag som finns i USA. Alltså, man kan ju vara orolig för värdering på AI-bolag och så vidare, men det är ju fortfarande en glödhet sektor. Och där är ju USA fullständigt dominerande med inte bara förväntningar om hög tillväxt, utan enormt hög tillväxt, enormt höga vinstmarginaler. Så att det är svårt att stå utanför den sektorn och hela den marknaden. Det liksom där finns det faktiskt inget alternativ. Det finns inget alternativ. Vi går vidare. Vi börjar närma oss veckans lista. Det här har varit månaden när annars lugna centralbankschefer har, citat, tappat det, vill jag hävda. Jerome Powell, vi pratade om det här för 2 veckor sedan, satte till slut hårt mot hårt gällande Trump och gick ut på en söndag i vad som ändå måste ses som en öppen motattack mot presidentens alla attacker på den amerikanska centralbankens självständighet. Och häromdagen rapporterade internationell affärspress, för det här är alltså bekräftat av flera källor, att den europeiska centralbankens chef Christine Lagarde stormade ut från en middag på World Economic Forum i Davos under ett tal av USAs handelsminister Howard Lutnick, där han då tydligen bashade Europa hårt. Och det här ledde till, alltså jag vill veta allt om den här middagen, men jag var inte där, men det här ledde så om någon av tittarna var där så får de rapportera. Snälla, berätta för mig. Det här var liksom, som jag förstår, liksom den stora pampigaste middagen i Davos som alla vill gå på. Larry Fink på BlackRock var värd och man fick avbryta den här middagen för att den, citat, urartade, skrev Reuters. Jag vill veta, så många följdfrågor. Hur urartade den? Vem urartade det? På vilket sätt? Ja, hur som helst. Christine Lagarde tappade det och lämnade middagen. Temat för årets möte i Davos var också Spirit of Dialogue. Hur som helst. På detta tema, veckans lista, 3 andra centralbankschefer som fick nog. Spännande. Plats nummer 3, Axel Weber 2011. Han var inte vem som helst. Han var chef för den tyska centralbanken Bundesbank och han var framförallt favorit att ta över på det jobb som Christine Lagarde nu har, alltså chef för Europeiska centralbanken. Han var liksom hela systemets kronprins. Och just därför var det oerhört dramatiskt när han avgick i protest för att ECB började röra sig mot stora obligationsköp för att då rädda den väldigt skakande europeiska valutan. Han tyckte inte om det här. Det var i strid med den tyska stabilitetskulturen. Så han gjorde vad centralbankschefer sällan gör. Han reste sig och gick. Ungefär som Christine Lagarde från den här middagen. Inga stora tal, inga känslosamma intervjuer, bara tack och hej då. Och tur var kanske det, för in kom Mario Draghi som faktiskt lyckades rädda euron året därpå. Han fick nog. Han fick nog. Plats nummer 2 på den här listan. 3 andra centralbankschefer som också fick nog. Poddfavoriten Hjalmar Schacht,
1937. Chef för den tyska Riksbanken. Många tyskar på den här listan. De tenderar att få nog. De får nog. Han ansågs vara ett ekonomiskt geni, stabiliserade tysk ekonomi efter hyperinflationen på 20-talet. Var chef för tyska Riksbanken då. Hitler rustade upp landet, men den här rustade upp landet militärt i syfte att invadera andra länder så småningom. Men när den här finansieringen av den här upprustningen gick från kreativ bokföring till liksom rena rama saker som Hjalmar Schacht inte kunde stå för, då avgick han 1937. Och att avgå i Nazityskland var en rätt stor och farlig sak. Han fick nog. Men hur gick det för honom då? Ja, det är en lång historia. Han hamnade i koncentrationsläger så småningom, men liksom det tog ett tag. Men poängen här, Claes, är att han fick nog. Inte av nazismen, men av dess eventuella inflationsdrivande effekter. Och sen att han hamnade i koncentrationsläger, det behöver inte... Nej, men jag tror att det var 1944 för att han anklagades för att på något sätt vara delaktig i den här konspirationen mot Hitler då. Mm-hmm. Så det var av andra skäl. Men det var lite intressant, jag tittade i tidningsarkiv faktiskt för jag ville kolla vad man skrev om den här avgången i liksom affärspressen. Time Magazine skrev 1937 om att det här var då liksom den stora penningpolitiska historien i Europa just nu. Och så skrev de: If trading were even remotely free on German stock exchanges, there would have been panic and chaos last week as it was realized that Schacht was out. But iron, totalitarian Nazi control kept all quiet. Tips till Trump. Du kan få ordning även på börsen. Forwarden där. Ja, absolut. Plats nummer 1, veckans lista 3 andra centralbankschefer som fick nog. Montague Norman, väldigt överklassigt engelskt namn. Idag ganska bortglömd, men på den tiden chef för vad som då var världens mäktigaste centralbank. Bank of England, jättekändis på sin tid. Vi pratar 20, 30 och 40-tal om jag minns rätt. Han satt väldigt länge. Han gillade inte journalister. Han använde bland annat falsk identitet för att slippa journalister. Tips till Trump. Erik Thedéen. Vid ett tillfälle klättrade han ner för repstegen på ett fartyg vid Grovsjö för att slippa svara på frågor. Mm. Då vill man inte svara på frågor. Nej, då... Man undrar vad det var för frågor, hur svårt kan det vara? Ja, precis. Men den stora grejen som gör att han är nummer 1 på den här listan är att han gjorde vad centralbankschefer verkligen inte bör göra. Han hade ett psykiskt sammanbrott under pågående finanskris. Mm. Guldmyntsfoten, apropå fiat-valutor, var den rådande valutaordningen. Vad innebär den, Claes? Att man kunde växla in dina pund till guld, i teorin i alla fall. Mm. Sen kom den stora depressionen. Folk i England fick panik och började, inte som nu, köpa guld, men de började växla in sina sedlar till guld. Och det här blev stor oro på den brittiska centralbanken för man riskerade att få slut på guld i valven. Och det här förstås, England var centrum för världens finansiella system på samma sätt som USA är det idag. Så liksom jättekris 1931. Och vad gör då killen som ska lösa det här? Han går in i väggen. Mänskligt. Kroppen bryter ihop. Bank of England skickar dock ett mycket brittiskt pressmeddelande om att he has gone abroad for rest and change. Mm. Så var det. Han kom tillbaka då. Han var centralbankschef fram till 1944. Han vilade upp sig lite. Han vilade upp sig. Bra idé att vila upp sig. Nu är det dags för dig och mig att vila. Även om vi inte får iväg på ett stort lyxfartyg. För eller bryter ihop. Bryter ihop, det kanske vi gör. Vi får i alla fall inte iväg på ett stort lyxfartyg, vilket var då vad Norman Montague gjorde. Vi är tillbaka igen nästa vecka. Innan dess kan man lyssna på vår systerpodd Börssurr som kommer på fredagar. Man bör även läsa Finansmagasinet där jag har börjat skriva krönikor, har du märkt det? Jag har sett. Och läst. Du har sett och läst. Och man kan också ladda ner EFN-appen för att få fortsatta nyheter om allt som pågår både i världsekonomin och i svensk ekonomi. Man kan göra en massa saker eller så kan man få nog och göra ingenting. Vilket till och med centralbankschefer gör ibland. Du har lyssnat på Världsekonomin. Vi ses igen nästa torsdag. Det här var en produktion
produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.